Die, fucker! Die! Banzai! Banzai charge it. I hate doing it. I fucking hate you! Bit of it. Fuck you again! Poof! What the fuck, Concord? What the fuck is the problem, man? Kan du inte anfalla han med en capture eller? Det går inte lugnt. Kan jag försöka bumpa han? Nu är 05 sekunder lång. Alltså shit alltså. Riggen, nu kommer det en massa pirater och skiter. Det är så det ska vara alltså. Det är bara att köra liksom. Varför ska du suga mitt vak? Det var fan jag kom koll bredvid, de borde kunna hjälpa er åt piraterna. Vad gör ni? Jag poppar nyss.